Nu är det så här att jag är ju faktiskt glad att min mamma äntligen har börjat använda rullator. Men den ser inte så rolig ut den här rullatorn, så jag tänker att jag ska överraska henne och pimpa upp den lite. Så den blir lite roligare, så jag har tagit med mig lite grejer här. Men frågan är hur jag ska göra, för jag måste ju överraska henne. Planen är, hämta rullatorn, pimpa den och komma tillbaks till henne och bara ta-da! Men alltså, den här sängen är så himla skön. Och bred är den också. Ah. Men gud, så mycket bilar de har i Göteborg. Ja. Ah. Room service. Hallå. Ja, vill ni ha varsitt glas prosecco? Nej tack, inte jag. Mamma kanske vill ha. Ja, eftersom du har kommit hit med det, ja. Så ska du, ja, sitta med en stund. Ja. Jag ska gå på toaletten, men... Ja, vi har en här. Ja, vad bra. Du får gärna gå på vår toalett. Ja. Pernilla betedde sig ju så märkligt, så jag undrade... Vad håller hon på med egentligen? Jag ska hämta min mobiltelefon och ringa Christian. Ja. Mm. Ja. Hittar du till ditt rum men nu? Men du skulle gå på toaletten, Pernilla. Ja, men jag kan gå på toaletten hos mig själv. Ja. Okej. Okay. Puss och kram, hej då. Tar du med dig gåstolen? Ja, det där med att jag skulle försöka liksom få ut den. Det är inte så bra, för de har så här örnkoll. De bara, tar du med dig rullatorn där nu? Nej, Pernilla. Nej men gud, titta åt ett annat håll. Tog hon med sig rullatorn? Ja, hon gick iväg med rullatorn. Är det sant? Men du behöver ju inte rullatorn för att gå omkring här inne. Nej, nej. Det behöver jag verkligen. Vill du ha en sån här pringel? Ja, det kan jag ta ett par. Nu ska vi klistra lite här på. Lite fjärilar är ju aldrig fel. Alltså, man kan aldrig pimpa rullatorn för mycket. För att min mamma ska tycka att nej, men det där var lite tacky eller smaklöst. Eller det var lite too much. Det finns inte hennes vokabulär. Och nu får hon en ride som är pimpad med det hon älskar mest. Fjärilar, hjärtan, Pernilla Wahlgren. Nej, jag tycker att det här är det finaste jag har sett. Alltså, min mamma kommer bli så nöjd, nöjd, nöjd. Hallå, lilla mamma, pappa. Tjena, vad tog du vägen? Gick du... På toaletten på ditt rum? Ja, jag var så hård i magen så det tog lite tid. Men jag kommer alldeles strax. Jag bara fick lite ont i magen. Ja. Puss, puss. Puss, puss. Hej. Så. Hallå. Hallå, hallå. Hallå. Här kommer jag. Jag har pimpat. Pimp your ride. Gud, så fint. Kolla. Kolla, kolla, kolla. Och hjärtan. Det glittrar. Vad är det för allsång? Ja, nej, men jag ser ju det. Ja. Nej, och känner du att du vill lägga på ännu mer, så är lite mer Mariposa-klistermärken. Ja, kan du klistra i pannan? Jag tycker att den där rullatorn var helt perfekt. Det kan du varit en ängel lite där och där. Men den var jättefin. Jag kommer att se ut som en drottning i, ja, i blomster. Men skål för din pimpade stol. Ja, men visst var den fin. Ja. Jättefin. Ja, men jag tycker det blev... Det var verkligen min mamma i ett nötskal. Det är så här, you more the merrier. Det är min mamma. Gud, jag måste ha en bild på det, mamma. Du är söt som ett litet flickebarn, mamma. Så. Tjena, tjena. Oj, vad trevligt. Är det bra? Ja, jättebra. Fan, vad fint. Storfrämmat. Ja, är det härligt? Förstår jag har pimpat tennis ride idag. Jag skulle säga det. Ja. Sprungat upp och ner för avenyn nu. Ja. Alltså, det här är så fint. Det här är jättebra. Ja. Vad är temat? Alltså, det är bara temat. Det är bara att det är... Pimp my ride-tema. Pimp my ride-tema. Det är skitfint alltså. Mm. Jag har verkligen fått den här rullatorn nu att bli Kristina Skolins cab. Hennes coola moppe. Det här har ju blivit liksom, ja men, talk of the town. Kristina Skolins rullator. Fet alltså. Läcker jävla rullator. Hon blir förvånad om den försvinner ikväll. Den är min i natt. Hallå! Jag har alltså fått mamma att gå från att vägra rullator till att acceptera den till att nu älska den. Ni sitter på kanten här. Jättebra. Perfekt med skärmen där också. Ja. Ja. Hej, hej. Tjena, tjena. Och där är scen.
Nej, scenen är där. Det där är bara en skärm ju. Jaha, men då ser väl vi antagligen här. Ja, det är klart vi. Eller hur? Sista showhelgen och ja, men det känns lite. Det känns på oss allihopa i examen att vi börjar bli så här, nu är det snart över. Ja, men lite som man liksom säger hej då till klasskompisarna i nian eller arbetskollegorna om man ska byta jobb. Det är klart att det är liksom, ja, det är sorgligt. Är det någon här som kan polska? Det som hände förra veckan, det var ju faktiskt att våran Peter Pan på riktigt har gjort illa sig så pass mycket i föreställningen när han flyger, så att han har fått flygförbud. Så tyvärr har vi inte med oss vår original Peter Pan, Anton Lundqvist, utan en ersättare istället. Och skadar han sig, då har vi ingen ersättare alls. Ja, men då så, hörni. Ja. Ska vi sätta igång det här? Ja, vi gör det. Ja, man, gör det! Det är ju en föreställning där allting går åt helvete, och det ska det ju göra. Men vi har ju repat in det så att vi vet exakt när det går åt helvete. Men man får ju hoppas att det inte går åt helvete på riktigt nu, sista föreställningarna. Det vore ju tråkigt. Ja, nu kör vi! Nu kör vi! Juhu! Ja. Men George, var är Närna? Lisa låste fast den ute på gården. Men hon skulle ju skydda barnen. Skydda dem från vad? Från pojken som hälsar på här om natten. Pojken. Jag skrek och skrek. Och skrek gjorde jag till Lisa att hon skulle låsa in. Jag skrek till Lisa. Lås in skuggan i kistan, sa jag. Det var också kul att jag kom av mig på riktigt. Och då... Jag glömde bort en replik och började skratta och skratta så mycket så att jag fick tårar. Sånt älskar ju publiken. Och då sa jag till Lisa, jag tror att hon har nyckeln. Så jag ska gå och titta. Jag tyckte det var en helt galen föreställning. Det ramlades och det gick verkligen åt helvete. Och jag bara tänkte, måtte de inte slå sig? Vad är det för oväsen? Det är ju livsfarligt att spela en sån föreställning. Nej. Oj, säger jag bara. Det ser ut som farmor. Ja. Nej, men det var ju väldigt, väldigt... Ja, det är väldigt... Oj! Och så hade vi en skadad Peter Pan dessutom. Jaha. Då, som är dessutom inhoppare för den andra skadade. Men hur gick det? Ja, han haltade ju så det blev lite mer sin... Så är det då liksom sista föreställningarna. Och vad händer? Våran Peter Pan-ersättare halkar och vrickar till foten. Och får alltså bandage och kan knappt gå på foten. Och sen så Clara Henry, hon som spelar min dotter, hon rasar ner för trappan och slog bort. Och det var inte meningen. Och publiken bara... Jag stod ju precis bredvid henne när hon föll. Och det var väl lite mitt eller Peter Pan-ersättans fel att hon föll. För vi ska egentligen flytta in ett bord så hon ska kunna kliva på det. Men det är ingen som har sagt det till oss. Ja, så det var ju nära att jag fuckade upp sista showen. Det hade varit tråkigt. Man bara häpnade. Pernilla frågade mig, vill ni se flera föreställningar så går det bra. Nej tack, sa jag. Det räcker med en gång. Nej tack. Pernilla här. Gillade du det här klippet så klicka här så kommer du direkt till Discovery Plus och kan se hela avsnittet av Wahlgrens värld.